Hela den bollen blev sedan väldigt framgångsrik. Bertilsson med fin fint. Bertilsson, han tappar bollen. Får tillbaka den i alla fall via Lorentzon. Och här finns Dio Williams! Han gör kvitteringsmålet för Gävle. Det är 1-1 på Kopparvallen. Och Dio Williams håller sig framme med skallen. Och efter att Åtvidaberg varit 1-0-ledning i nästan 80 minuter så spricker nollan för Henrik Gustafsson. Och Dio Williams frälser borta supportarna där bakom. Såg ut som att chansen var över när Bertilsson fick bollen lite långt ifrån sig. Men Lorentzon fick inte tag på den. Bertilsson fick bollen igen. Och assisten är ju alldeles utmärkt. In till Dio Williams.